Att studera samhälls- och beteendevetenskap passar dig som vill förstå och hjälpa människor, förstå samhället och bidra till samhällsförändring. I den här filmen kommer du träffa några studievägledare från Göteborgs universitet som kommer berätta mer om våra utbildningar och ämnesområden. Inom samhällsvetenskapen så tittar vi på hur samhället fungerar och vi tittar på makt och politik och strukturer, regler, normer på många olika nivåer. Vi tittar på de stora frågorna som fred, krig, fattigdom, miljö. Och ni som är intresserade av de här frågorna, ni kan titta vidare på utbildningar inom statsvetenskapen, offentlig förvaltning, globala studier, internationella relationer eller kanske media- och kommunikationsvetenskap. Beteendevetenskap handlar om ämnesområden som ligger mer på en nivå kring individen och individens samspel med andra grupper och organisationer. Det kan till exempel handla om hur individen utvecklas psykologiskt, hur familjen påverkar individen och grupper och hur arbetslivets organisation påverkar individer och grupper. Beteendevetenskap fokuserar bland annat på psykisk hälsa, social problematik och kriminologi. Det finns andra ämnesområden som inte är rent samhällsvetenskapliga eller beteendevetenskapliga utan som är mer tvärvetenskapliga. Tvärvetenskapliga eller flervetenskapliga utbildningar är utbildningar där du tittar på en fråga ur många olika perspektiv eller från många olika ämnesområden. Läser du till exempel offentlig förvaltning så kan du titta på en fråga eller ett problem från ämnesområdena politik, organisation, juridik eller ekonomi. Andra utbildningar som kombinerar ämnen på det här sättet hos oss är Europakunskap och arbets- och personalvetenskap. Det beror på vilken utbildning du läser och vad du själv är intresserad av. Många som studerar hos oss kommer att jobba inom offentlig sektor på något sätt, till exempel inom kommun, regioner eller inom en statlig verksamhet. Inom kommunen kan du till exempel jobba på ett socialkontor, en skola eller inom någon form av förvaltning. Andra jobbar inom regioner där vårdsektorn är dominerande. Inom statlig verksamhet så hittar du samhälls- och beteendevetare på en rad olika myndigheter, som till exempel Migrationsverket, ambassader eller kriminalvården. För andra är arbetsmarknaden mer global och en del väljer att arbeta utomlands under kortare eller längre perioder. Det kan vara till exempel inom EU, FN, hjälporganisationer eller multinationella företag. Givetvis finns det personer som väljer att jobba inom privata organisationer i Sverige eller väljer att starta egna företag. Dessa personer kan till exempel arbeta inom journalistik, konsultverksamhet inom olika områden eller personalfrågor. Vissa utbildningar leder till en mycket tydlig yrkestitel, medan andra öppnar upp för en bredare arbetsmarknad där du själv formar din karriär. Vi brukar skilja mellan yrkesutbildningar och generalistutbildningar. En yrkesutbildning leder till en speciell titel och när du är klar med utbildningen så söker du jobb på vad du är, till exempel socionom, kurator, journalist, psykolog eller personalvetare. Några av de här programmen är dessutom styrda av Socialstyrelsen, så vill du bli psykolog eller socionom måste du gå de här programmen. Läser du däremot en generalistutbildning så blir du inte en speciell titel efteråt utan du söker istället jobb på vad du kan. Och i jobbannonser så kommer du hitta olika färdigheter som arbetsgivaren vill att du ska ha och du behöver matcha det med det du har lärt dig under din utbildning.
Det kan till exempel röra sig om jobb som utredare, beteendevetare, kommunikatör eller handläggare. Det finns inget som är bättre eller sämre med att gå en generalistutbildning eller en yrkesutbildning, utan det finns jättemånga roliga och spännande jobb oavsett vilken typ av utbildning du har gått. Utan du måste snarare känna efter vad det är du vill göra med ditt liv och vad det är du vill jobba med. En yrkesutbildning är nästan alltid ett program där universitetet har bestämt exakt vilka kurser du ska läsa. Även du som vill läsa en generalistutbildning kan välja att läsa ett program, men du kan även själv plocka ihop fristående kurser till en kandidatexamen som passar just dig och dina framtidsplaner. Du behöver inte ha valt huvudområde för din examen när du börjar läsa på universitetet, utan du kan börja att läsa någonting som du tycker är intressant. Om du väljer att plocka ihop till en egen examen så är det viktigt att du har kontakt med en studievägledare som hjälper dig att planera hur just din utbildning ska utformas. Du behöver inte ha läst samhällsprogrammet för att läsa hos oss, utan alla är välkomna här. Alla våra utbildningar kräver grundläggande behörighet och några få kräver att du kanske också har läst lite mer matte, engelska eller samhällskunskap. Så kolla upp vad som gäller för just dig. Vissa program har höga antagningspoäng medan andra utbildningar är lättare att komma in på. Några av våra utbildningar går att läsa både inom program eller som fristående kurs. Då kan det vara bra att söka in till båda alternativen eftersom antagningspoäng ibland skiljer sig mellan program och fristående kurser. Kom också ihåg att du kan skriva högskoleprovet och bli antagen till en utbildning den vägen. Det kan skilja sig lite åt beroende på vilken utbildning du läser. Ibland finns det en eller flera terminer avsatta för att göra just studier utomlands eller göra praktik. Det kan vara något svårare att få till ett utbyte på en yrkesutbildning. Så om detta är viktigt för dig så rekommenderar vi dig att prata med studievägledaren för den utbildning som du är intresserad av. Vi hoppas att detta har gett dig en bild av vad samhälls- och beteendevetenskap är. Har du specifika frågor om våra program eller kurser är du välkommen att kontakta någon av oss studievägledare. Mycket mer information hittar du också under samhälls- och beteendevetenskap på www.gu.se.